Vi är idag på Ringens varv i Marsta. Det är Sveriges på samma plats äldsta varv. Vi är då 20 personer som jobbar året om och bedriver service och reparationer för drivlinor av Volvo Penta och Yamaha. Här kommer ungefär sommartid mellan 5 och 10 nya båtar varje morgon då. Vi servar ungefär mellan 700 och 1000 drev. Vi har den största IPS-populationen i hela världen på samma ställe. 70% av båtarna vi har idag har IPS. Jag har hand om alla drev och har även hand om Yamaha utombordare och vattenskotrar. Just den här båten har haft ras på styrborddrevet och efter inspektion så har vi kommit fram till att ersätta hela drevet. Det är lättaste sättet att få det i ordning på grejerna. Det går ju framåt här på Ringens varv så trivs väldigt bra. Båtar ska upp, de ska renoveras, de ska poleras och sen är det sjösättning och sen är det sommar och då är det drop in. Så det är väldigt säsongsbetalat och inte så monotom att man får vara utomhus dagar som denna. Och även skönt på hösten och vissa vinterdagar att vara ute och jobba. Miljöarbetet har det ju blivit en väldigt stort fokus på de sista åren framförallt. Och Volvo Pentas, ett av Volvo Pentas kärnvärden är ju miljö. Och där kommer det naturligt att det är också vårt kärnvärde. Så vi har satsat ganska mycket på det de sista åren. Dels har vi förhållandevis nya moderna maskiner. Vår kran är helt elektrisk och har inga emissioner överhuvudtaget. Vi har en certifierad firma som kommer och hämtar alla oljor och filter. Vi är väldigt stolta och glada över vår fina spolplatta med reningsanläggning, vilket gör att vi inte tillför hav och natur skadliga ämnen när vi tvättar båtarna, vilket man faktiskt gjorde förut.